Sedan kriget i Ukraina har jag slutat kolla upp saker på nätet, då det bara bidragit till sömnproblem och ökad ångest. Jag är mer källkritisk nu än innan kriget i Ukraina. Det märks att det är mycket desinformation i sociala medier och jag är noga med vad jag klickar på. Jag konsumerar endast innehåll från välkända källor eller så undersöker jag källan innan jag klickar vidare. Kriget i Ukraina har gjort att jag börjat följa mer utlandsmedia för att få en annan vinkling av nyhetsflödet.